och välkommen till ett nytt musikprogram som Nätra Hembygdsförening arrangerar tillsammans med ABF. Vi hade ju för några veckor sedan den större konserten Best of Nätradalen. Och det blev ju bonus. Vi har ju haft ett halvtimmes program med Patrik Forslund och vi har ju haft ett halvtimmes program med Fredrik Forsberg. Och nu har vi kommit till det sista programmet i den här serien då. Och det ingår ju Nätra Hembygdsförenings projekt Kulturbroar. Och ska nämna där att vi har fyra företag som har varit med från starten och stöttat det. Det är sjunde året vi är inne på. Och det är då ICA Supermarket i Bjästa, det är OK Örnsköldsvik, det är Sibylla Bjästa Örnsköldsvik och Sidensjö Sparbank. Och ett extra tack till dem för att de har gjort det möjligt att köra de här webbsända programmen. Det är några fler företag och föreningar som stöttar. De kommer att rulla i listen här nere under programmets gång här någon gång. Jag är så bäst av Nätradalen. Det är alltså sista programmet. Linn och Linda Marie tog inte för sig så många låtar i den stora konserten, så nu ska det bli bara Linn Bodin och Linda Marie Nygren som ska stå för sjungandet. Så vi har alltså sparat det sista, bästa till sist. Very best av Nätradalen. Linn och Linda Marie, varsågoda. Tack så mycket. Tack Tommy. Ja, vi står ju mitt i en pandemi. Det har inte undgått någon, va? Och bilder målas upp om en brinnande kamp på liv och död. Men också bilder om tristess och isolering, ensamhet. Och vi får vara oroliga och rädda. Det är ingen tävling om vem som är tapprast. Men det gäller ju också att se det som är ljust och bra, eller hur? En sak som jag tycker är fantastiskt härlig, det är ju att våren är på ingång. Och att vi har sommaren framför oss, den vackra svenska sommaren. Det finns en sång som heter Duvemåla hage som verkligen slår an den tonen. Kan vi inte köra den? Det tycker jag vi gör. Oh,
Ja, från Duvemåla hage går jag. Vi ska fortsätta med en sång av Mikael Wiehe. Den jag kunde vara. Det är viktigt att komma ihåg varandra i allt detta. Så berätta för varandra vad ni betyder för varandra. Den jag kunde vara. Style med papper. Jag tänker så här, Lin, att ja, det må stå lite stilla i livet och i världen, eller hur? Men det är precis nu vi ska ta fram minnen.
njuta igen av fina ögonblick. Skratta åt en tokig bild förut eller från förr. Hade du såna där glasögon och såg ut så här i håret och minst du liksom. Sången vi ska sjunga nu heter Always Remember Us This Way. Och det här är ett minne som är om en kärlekshistoria som har varit. Every song I say. Fortsätter med en svensk sång som som är gjord av Lale, som vi har hittat. Vi har gjort den i någon annan variant förut, men det är en favorit, så vi kör den igen. Ja, vi gör det, ja, tycker jag. Den bara uttrycker. En stund på jorden, det här är vår stund. Mm. Yes. Ja, nu kör vi. Som landat i havet när vi tog första stegen ifrån oceanen. Det slog mig den gången när vi varade fram genom. Jag la mig på marken och tackade himlen att vi fick stiga på land.
känna på sanden. Nu kan vi säga att vi har varit gjorda. Ja, jag var där. Hur underbart var det? Hur underbart var inte det? Jag var där. Vår stund på jorden, Lallis. Och så kommer jag att störa er en stund här. Du är så välkommen. Tack, tack. Ja, vi hoppas ju att ni trivs där hemma i stugorna i det här sista fjärde programmet som är ett av tre bonusprogram i den här Bäst om Nätradalen. Kort ska vi presentera. Det är ju samma husband som förut. Vi presenterar dem på trummor. Fredrik Forsberg. På elbas där, Ola Wikström. På klaviatur, Mikael Bergström. Och på kompitar, världens längste trubbadur, Patrik Forslund. Och att det var Linn Bodin och Linda Marie Nygren som sjunger, det har ni ju redan hört här. Även så att ni gillar det här och gillat den här programserien, så får ni ju då gärna köpa en softbiljett eller swisha ett vartigt bidrag. Swish-numret och bankgironumret kommer att synas i textremsa här nere och finns även i texten på inläggen här på YouTube och Facebook på våra sidor, både på ABFs och Nätra Hembygdsförening. Ni kan dela det, gilla och låta så många som möjligt få ta del av det. Innan Linn och Linda Marie ska ta andra delen utav sitt program så ska jag påannonsera. Det blir fler program. Det blir ju önskekonsert nu närmaste veckorna där vi har Holmsten Trio, Claes Norberg, Sara Karlsson och Robin Hörnqvist som jag har fått tillsammans. Men det är lite för sent att önska låtar. Men det kanske blir någon låt som ni vill höra ändå i de programmen. Det blir även då bonus halvtimmar efteråt, veckan efter. Ja, men vi har kommit igenom Bäst om Nätradalen och det här var ju the very best om Nätradalen. Så jag säger Linn och Linda Marie, varsågod och avsluta hela serien med några låtar. Tommy. Tack. Vad vi längtar efter att få träffa människor. Ja. Ja. Och kramas och få umgås så där som man har gjort tidigare. Mm. Det är
viktigt. Och jag har lite kärlekstema här idag. Hjärtan i öron och runt halsen. Och vi ska fortsätta på lite kärlekstema. Det behöver vi väl i dessa tider. För att jag älskar dig ska vi sjunga nu. Och det är egentligen ett original från Bob Dylan. Mm, det är Dylan. Ja. Längtar man ju ännu mer efter dem man tycker om. Mm. Om du har någon som du älskar, eller någon som älskar dig, en vän eller en partner eller en hund kanske eller någonting, så glöm inte att då är du en av rikaste människor. Ja, jag känner mig rik.
Och har jag sagt idag att jag tycker om dig? Nej, jag har nog inte sagt till dig att jag tycker om dig. Nej, heller. Jag tänkte påminna dig om det. Det är viktigt att inte glömma bort. Vi ska fortsätta med en sång som Elvis har gjort. Mm. Always on my mind. Men eftersom vi gör lite saker på vårt eget vis så ska lite vi sjunga vi den på svenska i en annan tappning. Mm. Men vi vill skicka tillbaka till alla där ute att vi glömmer inte er. Nej, och vi längtar efter er. Jag glömmer aldrig dig. Kanske lite patetiskt att komma på dragande så här, för jag har mitt liv på banan. Jag är lycklig som det är, men när jag såg har vi ju haft det lite lugnt ett tag. Ja. Nu behöver vi få upp tempot lite. Ja. Tänkte att vi skulle göra en åka brasa. Nej, inte riktigt. Nej. Men vi kan väl göra någon sorts egen musik. Ja, jag på. Var börjar vi? Ja, vi får alla offra och avstå just nu. Ja. För oss betyder det inte att vi kan
möta just nu fast vi längtar. Och däremot så finns det ju tid att göra sånt där som man länge har tänkt. Ni vet, läsa den där boken som alla brukar ha i bokhyllan, den där som aldrig blir av. Eller måla den där tavlan som man alltid har sagt att men jag skulle vilja prova måla. Eller laga den där grejen som står reta någonstans i garaget. Det gör ju, gäller ju liksom att göra sin grej medan man väntar. Vad sa du? Jag tänkte vi kanske bara ska tacka för afton. Det är klart vi ska tacka för afton. Ja. Absolut, ska vi göra det. Ja. Stort tack till er där hemma för att vi fick komma hit. Ska vi tacka Nätra Hembygdsförening och tacka musikerna. Mm, tack. För att ni har backat upp oss i det här. Och ja, tack så mycket för att vi kan dela det här med. Och vi måste tacka ABF också. Per som har suttit och filmat och lyssnat in oss här under dagen. Stort tack till alla som har gjort det här möjligt och för att ni ville ha med oss på ett litet hörn. Som sagt, vi längtar efter att få se er igen. Och när vi har det så lovar vi att spela liv i er igen, eller hur? Absolut. Men till dess, make your own kind of music.